Det är fulltiltak, fjällbrott och nek god folk. Jo, det har faktiskt varit ölla gott, ölla fjällbrott, det blir nek imisk inslö. Det är fulltiltak, nek god inslö och stottlet har vi hörs, jag har inte alls varje morgon, men det är ett ölla gott tilltag allt. Det är ölla gott huvud att lagarna mötas först främst, och så så lägga det igen. Gå Atlanten dagen som är väldigt spännande, vill jag gå. Sätt några tankar igång, nu kommer jag själv från det allmänna. Kan Lucas Meister kan huxa på själv, men kan kunna vi göra nettopp för att färra in i tätchatcha. Gå få nek input på utomlands och snygga lagar härifrån som chefra, så väldigt gott. Ja, det är ju inte alltid spårrum tog och räfästningar, men jag har alltid fått att hitta era lejare. Ja, men hela tiden har det är gott hövd att komma ut och få nätverka vi era lejare och för nu själv är utomlands nägår. För oss var helt annars än jag själv kom hem så det vill ju gott för mig att släppa vitlen sån där. Du ska kille publikum, du ska sälja mindre, du ska ställning till affären så är det en ting du ska välja, den träffsäkerhet, brug PowerPoint. Det är nek vi mest gott att tacka vi. Särskilt nätverk kan säga. Men det är ju tutning av nätverka och inte minst att få iblaster, bäge till kan man säga utifrån folk kommer vi gå och vinkla är det sån från men nu från ören sektorn det som vi själva arbetar vi men inte minst att prata över folk det är nästan det viktigaste. Eisen att få något iblaster till för kan vi kanske göra analys för ju nog för vi för in och akkurat dagliga bäge det prata och det allmänna. Men så har ju den som vi får söka nu kvinner Arsenal där Taibai som får vinna. Arsenal för det privata i 2014 är Johanna Abeje. Här vi en glädjad att tack för heiren till att är välvidande om Madonna som är snabbt på början så men tack för det här. Är det något att du kan bruka framöver ut inom starve att du blir chosen Arsenal i 2014? Det är ett hela klapp Gerans Stavern han har alltid en erbjudning så kan man hålla av fram vid att få det här att så här vi ska samstarva med startfälten. Annika så nu blev du chosen Arsenal i när för det allmänna. Ja, det är titeln att ta för det. Ja, det stolt att få så här klar. Jag kunde funna på alla nekra lejare som jag alltid hade procent av minstnögan men det är stolt att folk söka vad det är vi gör och det är så absolut som man har vidkänning och så man bara kuda med en mer nu liksom lägga oss av strustalt.